Tack så mycket Katarina och tack till arrangörerna för att jag får komma och prata om det här som ligger mig så varmt om hjärtat och faktiskt allt fler och fler. Vi börjar tänka att det här med självmord är någonting som berör oss alla. Jag jobbar heltid med självmordsfrågor förutom en dag i veckan när jag är psykiaterkonsult på en bröstcancermottagning. Så att mina dagar kan man säga fylls av allt som har med döende och döden att göra. Det skulle jag inte klara om jag inte samtidigt tänkte att jag jobbar ju mer med livet än med döden. Jag ser väl ganska glad ut, tycker ni inte det? Men jag får ofta frågan, hur orkar du? Men jag orkar därför att det här mötet med människor som befinner sig i väldigt svåra situationer är så fantastiskt inspirerande. Och därför att det finns så väldigt mycket som vi kan göra för oss själva och för varann. Om vi tänker på vår hjärna och om vi använder vår hjärna för att tänka med. Och det kommer vi att få lära oss idag. Så att jag ska prata om det här mötet med den som inte orkar leva. Det finns många myter om självmord, varför man tar sitt liv. Att man skulle vara särskilt feg, särskilt modig, att man vill hämnas och så vidare. Men hur ligger det egentligen till? Är man särskilt modig, rädd, feg? Nej, man har drabbats av ett lidande som man uppfattar som outhärdligt. Och det är någonting som vi alla kan känna igen oss i faktiskt. Ingen enda människa har gått igenom livet utan att må psykiskt dåligt ibland. Eller hur? Finns det någon här som aldrig har mått psykiskt dåligt en enda dag i sitt liv? Så egentligen är ju det här en stor källa till kraft och gemenskap. Att man drabbas av någonting som vem som helst kan känna igen sig i. Jag skulle kunna gå ut i publiken och sätta mig bredvid vem som helst av er. Och jag skulle kunna berätta något djupt personligt om mig själv och lita på att ni förstår. Inte för att ni förstår precis hur jag har det, men för att ni förstår något av det som jag går igenom. Och därför är ju såna här dagar så oändligt viktiga. Därför att då får man klart för sig att det här är sånt som berör oss alla. Vi kan hjälpa varann. Det finns ingen anledning att skämmas. Så att blir man självmordsbenägen, då finns det det här outhärdliga lidandet som nästan alltid handlar om någon typ av depression. Maltas Eriksson, den gamle underhållaren som min generation känner igen. Kanske inte ni som är unga, men han var psykiater och underhållare med bland annat i det här på minuten. Han sa att vara deprimerad, därför att han led själv av djupa depressioner, det är som att försöka ta sig i kragen när man inte har någon krage att ta sig i. Och det är en distinktion mellan det som man kan kalla för livslidande. Ingen vaknar ju varje dag sprudlande av glädje och tänker hurra, en ny dag. Utan vissa dagar är lite tyngre. Det finns ett livslidande. Det finns också stressrelaterad ohälsa när man kan se någonting utanför mig själv som påverkar. Och så finns det de psykiska sjukdomarna, schizofreni, bipolär sjukdom, djupa depressioner. Och det är någonting annat. Då har man inte så stor glädje av uppmuntrande tillrop. Men man behöver hjälp att orka med sin vardag, att orka med sitt liv. Och det man ska reagera på som omgivning, det är den här förändringen. Om en person som jag känner väl förändras på ett sätt som jag inte känner igen, till exempel börjar dra sig undan, isolera sig socialt, verka nedstämd, kanske blir lite aggressiv, irritabel, förlorar sin mimik, blir väldigt stillsam. Det kan ju för all del höra livet till. Inte minst i tonåren går man igenom förändringar. Men man ska reagera. Det är då man behöver den här frågan som vi ska återkomma till. Hur är det egentligen? Jag har själv mått dåligt. Jag tycker att jag känner igen det här. Kan jag hjälpa dig på något sätt? Man behöver inte krångla till det. Får man inte de här frågorna, eller om det inte är någon som avbryter det här mörka tänkandet som jag kan fastna i när jag är deprimerad, det är då som jag kan hamna i att jag inte orkar leva, att jag inte orkar med mitt liv. Jag tror att jag inte klarar någonting.
Jag tror att jag inte orkar någonting, det känns så. Jag står inte ut och framförallt jag är alldeles ensam. Jag blir övertygad om att jag är alldeles ensam här på jorden. Och det kan ju vem som helst förstå att befinner man sig i en svart tunnel som domineras av detta. Kaos, hopplöshet, ambivalens och så är det ingen enda människa som sträcker fram en hand eller som förmår nå mig. Det är då det kan bli riktigt farligt. Så egentligen är ju tystnaden det farliga, inte att man pratar och frågar och blir störd. Så att alla människor som hamnar i den här svarta tunneln, de önskar sig egentligen en medmänniska. Man kanske inte förmår formulera det riktigt vad man önskar sig, men man behöver någon som signalerar att jag kommer att göra allt som jag kan för att hjälpa dig. För att hjälpa dig att välja livet, för att hjälpa dig att klara en promenad, för att hjälpa dig att klara en dag till. En medmänniska. Man behöver någon som bryr sig, som signalerar, jag bryr mig om hur det går för dig. Jag stannar, jag lyssnar, jag försöker trösta, jag försöker förstå. Alltså allt det här som vi faktiskt har potential att förmedla, var och en av oss. Alldeles oavsett förutsättningar och kompetens så har var och en av oss potential att förmedla detta till en medmänniska. Och det kan ske i ett ögonblick. Det kan gå väldigt, väldigt fort. Jag träffade en kvinna när jag skulle föreläsa. Jag träffade henne på tåget. Jag var i Värmland. Hon tittar upp och så säger hon, vad ska du göra här? Och jag säger, jag ska föreläsa. Och så gick jag mot utgången för att byta tåg. Och då säger hon till mig, vad ska du föreläsa om? Och jag svarar, självmord. För det måste jag ju svara. Och då tittar hon på mig. Och så säger hon, för 3 månader sedan tog min son sitt liv. Han blev 27 år gammal. Och sen tittade vi på varann kanske i 10 sekunder. Och sen log jag och gick av tåget. Och det kändes som ett väldigt viktigt ögonblick. Och det gäller att komma ihåg detta. Livet består av ögonblick. Och det är balansen mellan ögonblicken som förstärker själen att dö. Eller själen av hopplöshet. Och ögonblicken som påminner mig om själ att leva. Det som gör livet uthärdligt. Det som är mina livsvärden. Det som gör att jag orkar dag för dag. Och att jag står ut med mitt liv. Livslidande. Det är den balansen som spelar roll. Och där kan vi hjälpa varann så att balansen lutar mot det som gör livet uthärdligt snarare än det som gör livet outhärdligt. Men det måste man öva lite på. Tänk er det att alla ni går härifrån idag och så ställer ni, ni bestämmer er för att ställa en svår fråga. Utöver att öva på era minnesfunktioner så bestämmer ni er för att ställa en svår fråga till en medmänniska. Till exempel, du verkar så nedstämd. Jag får för mig att du tänker att livet inte är värt att leva. Är det så? Om alla ni gör det så kommer ni att inspirera andra att göra likadant. Och då ställs det plötsligt väldigt många frågor i vårt land. Så här kan vi alla bidra. Den utsträckta handen, det här tror man är första gången som det är fångat på bild. 1957 så är det en främling som går förbi den man som är på väg att hoppa från en hög bro i Washington. Ser ni handen? Nej, men den finns där, jag lovar. En främling sträcker fram sin hand. Det sägs att den här mannen ångrar sig, klättrar upp och lever vidare. Och så förändringsbart är de här tillstånden av hopplöshet nästan alltid. Så att det spelar roll att en främling möter min blick. Det spelar roll att någon ler mot mig. Det spelar roll att någon ställer precis den fråga som jag behöver just då. Att någon lyssnar koncentrerat på mig när jag som bäst behöver det. Det gäller att våga lita på det här. Att det lilla jag kan göra, det kan ha väldigt stor betydelse.
Och framförallt så blir det ju en motkraft mot detta att människor signalerar att de inte vågar. Att det kanske finns skäl för mig att skämmas. Varför man nu skulle skämmas för att man drabbas av sjukdomar i hjärnan som är så vanliga. När man inte skäms för att man drabbas av sjukdomar i lungorna eller i tarmen. Det är ingen som skäms över det. Men sjukdomarna i hjärnan, fortfarande skäms man. Och vad gör man när man skäms? Är det fler än jag som någon gång i livet har gjort någonting som ni skäms över? Nej, det är bara jag. Då minns man det här, hur ensam man kan känna sig när man skäms, eller hur? Och hur oändligt skönt och befriande det kan vara när jag får berätta för en person som lyssnar till mig. Och som kanske inte omedelbart börjar fylla luften med ord och talar om och ger mig goda råd. Av typen forskningen går framåt, vilket den ju visserligen gör. Men jag kan behöva formulera mig för någon som lyssnar. Istället för någon som uppmuntrar mig rent av. Ja, men gör det då, jag bryr mig inte. Det är det farligaste man kan möta. Så utgångsläget här, det är att självmord och psykisk ohälsa är fortfarande förenat med tabun, med skam som leder till skuld, som leder till tystnad. Och det vi kan bidra med, det är att hjälpa människor med öppenhet. Det här går att prata om, att formulera, hjälpa människor att hitta ord. Fortfarande är det många som söker vård på grund av djupa depressioner, särskilt män faktiskt. Ni är extra viktiga i det här sammanhanget. Och så säger man att man lider av någonting helt annat, till exempel ont i ryggen eller sömnsvårigheter. Man behöver hjälp att formulera sig, att hitta ett nyanserat språk. Och det kan man göra på väldigt många olika sätt. Jag bryr mig. Det här är inte så konstigt. Vem som helst kan drabbas, alltså att man normaliserar. Så att man inte behöver känna sig som ett UFO. När man inte orkar med sitt liv, utan man tänker att vem som helst kan drabbas av det här. Och kanske något förslag på problemlösning. Hur kan du göra istället för att avsluta ditt liv? Därför att ta sitt liv, det är lite som Ann Heberlein skriver i sin bok. Jag orkar inte, jag vill inte dö, jag vill bara inte leva. Det är en form av problemlösning. Jag orkar inte med lidandet och då behöver jag alternativ. Vad kan jag göra istället? Nyckeln till detta, det är berättelsen. Författaren Peter Hög tycker jag formulerar det här väldigt bra. Jag berättar en historia och du lyssnar. Vi möts i berättelsen. Det är berättelsens magi och den har sina egna lagar. Visst är det fint? Alla har varit med om det här. Berättelsen, när vi möts i berättelsen som också kan vara ordlös. Som med kvinnan på tåget i Värmland. Det var en ordlös berättelse som innehöll väldigt många dimensioner. Och att mötas i detta, det är väldigt starkt. Det här är ett exempel från min egen verksamhet. En ung kurator hos oss i norra Stockholm som har kommit fram till att hennes patientgrupp, hon jobbar med människor med autism och spektrumstörning, de vill sällan komma till vården. Ett sätt att hjälpa dem att berätta är att skaffa såna här små krukor som hon fyller med jord och så planterar hon i krukans huvud och så växer det upp ur den här gubbens huvud. Plötsligt vill alla hennes patienter komma därför att de vill se hur mycket det har växt. Alltså vi berättar på olika sätt och vi i vården och vi medmänniskor, vi behöver hitta det sätt som passar just dig. Om jag lär mig att bli riktigt duktig på att signalera att jag är intresserad av hur just du upplever den här situationen. Inte för att jag har en förutfattad bild av hur det är för dig utan för att jag är genuint intresserad. Det här går att öva på. Så att man utstrålar detta. Och det kan definitivt vara livräddande. Så vi ska alla försöka träna på det här. Jag kommer att göra allt som står i min makt för att du ska välja att leva. Jag bryr mig om hur det går för dig. Men en anledning till att vi inte ställer frågan det är för att vi tror att vi måste lösa den här personens problem för att vi ställer frågan. Och det kan man ju aldrig. Eller väldigt sällan. Så att det är inte så att nu tar jag över dina problem och nu är jag skyldig att lösa ditt livslidande eller din depression.
Utan vi delar på detta. Ett delat ansvarstagande. Och du är inte ensam i det här. Det finns många sätt att upptäcka. Man kan fråga på väldigt många olika sätt beroende på vem man är. Det ni behöver komma ihåg är att det är aldrig farligt att fråga. Och det lönar sig att öva sig lite på en formulering. Det är vanligt att man tänker på döden som en utväg när man har det så svårt som du. Är det så? Eller kanske använda sig själv som exempel. Jag har också mått dåligt och då tänkte jag mycket på självmord. Nu är jag orolig att det är så för dig också. Stämmer det? Så förbered lite. Hur ska just jag fråga utifrån den jag är? Och öva på den frågan. Den är inte farlig att ställa. Det blir aldrig värre. Man väcker inte den björn som sover för att man ställer en fråga. Ett bra samtalsknep, och särskilt när man inte vet vad man ska säga, det är att man bekräftar känslan. Du ser så ledsen ut. Det låter hopplöst. Du har gett upp. Du tror inte att någon kan hjälpa dig. Du tycker inte att någon lyssnar. Det är en kraftfull signal om att jag faktiskt bryr mig om vad du känner. Jag bryr mig om vad du känner i den här situationen. Jag börjar inte med att argumentera och tala om för dig att du har fel. Utan jag tar min utgångspunkt i din berättelse. Jag orkar inte med mitt liv. Det låter väldigt tungt. Jag vet att man kan känna så. Vill du berätta lite mer? Och sen ska man öva sig på att vara tyst lite längre än vad som känns bekvämt. Och öva sig på att inte komma med en lösning eller ett åtgärdsförslag. Alla som har varit i en svår situation minns hur man uppskattar vännerna som låter mig vara precis så ledsen som jag faktiskt är. Sen kanske jag behöver lite goda råd på olika sätt. Men att få vara just så ledsen, att få ge uttryck för mitt lidande tillsammans med någon som är beredd att dela det med mig. Lita på att det räcker långt. Sen måste man hitta den här balansen. Jag sa att jag jobbar mycket mer med liv än med död. Och det stämmer verkligen. Vem skulle stå ut med att enbart prata problem, symptom, funktionshinder, besvär, allt som inte fungerar? Människor med sjukdomar i hjärnan har ofta en mycket stor kompetens, och det kommer vi också få höra mer om. De är vana problemlösare. Det är väldigt mycket som inte går på räls när man till exempel har schizofreni eller när man har djupa depressioner. Man är van att lösa problem. Man måste få berätta om det. Vi har en expert här som sitter mitt emot när man möter en person i vården. Vad har hjälpt dig att orka fram till idag? Vad är viktigt för dig? Om du träffade någon annan i den här situationen, vad skulle du då säga till den personen? Har du något råd till mig? Har du något råd till oss? Hur tycker du att vi ska gå vidare? Om varje möte i vården började på det sättet. Välkommen, vad bra att du kunde komma. Vill du berätta? Varför ville du träffa mig idag? Och sen är man tyst en stund. Och så låter man personen avgöra fokus. Sen kan vi komma med våra kompletterande frågor. Men att börja hos den som är drabbad, det är en väldigt god tumregel, vare sig man är professionell eller medmänniska. Vi är alla experter. Och att våga lita på det här, att det räcker. Ni förstår hur det är för mig. Jag träffar ju bara människor i väldigt svåra situationer. Alla som möter mig gråter. Gråten är ju vårt lidande språk. Många gråter när de ser mig på håll. Det har blivit en betingad reflex. Jag kommer i korridoren och då börjar man storgråta. Så att jag har ofta en glädje av den här normaliserande attityden att gråt du. Kan du prata när du gråter, brukar jag säga. Ja, alla gråter när de träffar mig. Jaha, det är inte bara jag. Nej, absolut inte. Och så pratar vi vidare. Men skälet till att de gråter är ju att det är så svårt att drabbas på det sätt som man gör när man till exempel har mist någon i självmord. Och då måste jag ibland påminna mig om det här, att vi på något vis är skapta för att hantera svårigheter.
människor kämpar för att leva lite till, lite bättre. 65 miljoner människor över vårt jordklot är på flykt för chansen att få ett lite bättre liv. Och där, för att kunna förstärka mig själv då, när jag känner mig lite tyngd eller håller med om att det där låter ju ganska hopplöst, det är ju inte min roll att säga jag i din situation skulle jag inte heller orka. Det är inte så uppmuntrande, utan jag ska ju stå för någon slags ställföreträdande hopp. Att då påminna sig om skäl att leva. Och det är också ett råd till er alla. Att man påminner sig själv om sina livsvärden. Vad är det som är viktigt för just mig? Vad är min drivkraft i livet? Tycker jag att jag har bra balans i mitt liv? När man frågar till exempel 700 föräldrar som har mist ett barn i självmord, vad de bär med sig från mötena med vården. Eller när man frågar andra människor som jag ofta gör, som har varit med om något väldigt, väldigt svårt som har med sjukdom att göra. Då får man de här svaren. Det man bär med sig det är: hon hade så snälla ögon. En sjuksköterska, han strök mig över kinden, det glömmer jag aldrig. En polis. Det märktes att personalen brydde sig om mig. Sjuksköterskan fick tårar i ögonen när han berättade att min son var död. Vi fick inte den vanliga landstingsfilten, utan vi fick deras specialfilt. Den var blå. Ett föräldrapar som kom in till akuten med sitt döda barn. Hon flyttade min brits så att jag inte skulle få solen i ögonen. En undersköterska. Alltså små omsorger. Och det här är ett viktigt budskap. Små omsorger spelar extra stor roll i situationer när vi tänker att det inte finns något att göra. När en person har förlorat orken att leva, då kan det här medmänskliga, vi tar en kopp kaffe. Ska vi gå en promenad? Jag skulle bli väldigt ledsen om jag inte fick fortsätta att prata med dig. Du är viktig. Det du säger är så sant. Och du formulerar dig så väl. Inga storslagna insatser i det läget, utan någonting som vi alla kan bidra med. Och det måste vi våga lita på. Vi måste lita på medmänniskan i den här situationen. Medmänniskan inom oss. Det är ett sådant exempel. Jag fick den här rosen av en kvinna med väldigt, väldigt svår psykiatrisk problematik. Väldigt självmordsbenägen. Väldigt lite känsla för sin egen kapacitet och kunskap. Och det var det vi jobbade med. Till exempel att hon kan fotografera. En dag när jag kom till jobbet så möttes jag av det här i min mailbox. Alltså förlåt. Ja, men har jag hela tiden legat efter? Tack för att du sa det. Ja, då har ni fått träna er hjärna redan nu. Jag möttes av den här blomman som hon har skickat. Och så skriver hon: Ulla-Karin, sist vi sågs verkade du ganska trött. Och jag vet ju att du jobbar mycket. Titta på den här rosen. Föreställ dig hur den doftar. Så kanske det känns lite bättre. Nu skickar hon blommor till mig regelbundet, så hon tycker tydligen att jag ofta verkar ganska trött. Och jag jobbar mycket. Men det här är också att få känna att man är en medmänniska, att skapa någon slags jämlikhet. Inte att här sitter en expert och talar om för mig vad jag ska göra, utan här sitter vi två människor och pratar om någonting som alla någon gång har funderat över. Meningen med livet, skälen att leva. Vad händer efter döden? Finns det en Gud? Alltså det existentiella, frågor utan svar. Och där behöver vi bli bättre. Vi behöver skapa mötesplatser som den här. Där man kan prata om både vetenskap och det existentiella. Och allt det här andra som gör det så fantastiskt att vara människa. Jag tror inte jag kan läsa. Jag har med mig en dikt av Bodil Malmsten. Men ja, det är så liten text så den kommer inte jag kunna läsa. Men Bodil Malmsten i dessa tider av samtal om författare. Hon har skrivit en dikt just om självmord för att hon hade egen erfarenhet. Hon försökte ju ta sitt liv. Och den handlar om att man inte ska göra det. Hon riktar den till alla unga människor. Gör det inte. Du får inte
ditt liv finns där. Det står på vänt fast du inte ser det. Och jag tänker vi alla måste också våga tillägna oss den egenskapen att tala om för varann att det går att orka välja livet bara man får hjälp. Därför att många självmord sker helt i onödan hos människor som inte har fått hjälp och som inte har haft förmåga att uttrycka sig tillsammans med en annan människa. Så det kan vi bidra med. Jag har skrivit böcker om detta och de är väldigt praktiskt inriktade så att det står mycket om vad man kan säga och göra rent konkret. Det är mer praktiskt än faktaorienterat. Så tusen tack för att jag fick vara med. Tusen tack själv, Ulla-Karin Nyberg, mina vänner. Tänk att jag trodde också, som flera andra här säkert, att det var liksom en ny berättarteknik det här. Att visa PowerPointen liksom med släp. Man vet inte, vi kanske ska göra en utvärdering här och se vilken. Tänk om jag hade funnit mig nu och sagt att det faktiskt var en ny berättarteknik. Men jag är så ärlig så jag säger, det var ett misstag. Du, jag har bara ett par frågor, några noter jag gjorde. Jag tänker till att börja med, varför tror du att det här med självmord är så fullt av myter? Ja, därför att det är skrämmande. Det är en skrämmande död. Människor som tar sitt liv, de lämnar livet och de lämnar oss med alla frågor. Och det är otäckt att tänka sig att man kan hamna i ett sådant läge där man faktiskt utplånar sig själv. Så jag tycker egentligen att det är helt naturligt. Allt som man är rädd för, det har man ju svårt att prata om. Och vi har haft många tabun i vår kultur. Många som då har släppt. Men självmord finns fortfarande kvar. Mm. Tycker du att det har lättat något under de senaste åren? Absolut. Det lättar väldigt mycket. Inte minst bevisas ju det av att jag får stå här och prata om självmord. Så att visst har det lättat och visst är vi på rätt väg. Men jag tänker att när du pratade om det här att det är så viktigt att vi vågar prata, att vi vågar ställa frågor, att vi vågar visa att jag finns här, jag står här och jag är beredd att göra mycket för dig och sådär. Att inleda ett sådant samtal i ett möte. I min värld så tänker jag att det handlar väldigt mycket om den egna ångesten. Att man har så mycket, det skapar så mycket ångest hos en själv så man därför avstår från att ställa frågan eller engagera sig. Jag tror människor är väldigt engagerade i grund och botten och människor vill hjälpa varandra. Det är ju det jag möter hela tiden, att man vill hjälpa men man vet inte riktigt hur. Och vi är så försiktiga. Mm. Det är som att vi tror att man måste veta exakt hur man ska göra innan man gör något. Man plumsar inte rakt i, vi krånglar till det. Så att det här att öva sig på enkla, raka frågor, då märker man att det fungerar ju faktiskt. Det går ju att ställa den här frågan, kanske rent av att jag är ganska bra på det här. Men sen också viktigt det här som du sa, att man behöver inte ta på sig allt ansvar för att den här människan ska må bättre bara för att man har det första samtalet. För det tror jag också många drar sig för, att om jag nu engagerar mig i det här, då kommer det att ta all min tid. Och den tiden tycker jag inte att jag har, alltså att det finns en rädsla där också. Ja, vi måste tänka på det här som ett problem som berör många, där vi alla kan bidra med olika delar. Och man ska ju aldrig som medmänniska, närstående, anhörig tänka att det är jag som har vårdansvaret, att det hänger på mig, utan där behövs du professionella personer, men alla kan bidra. Vi är bra på olika saker. Vi kan att bidra med att gå en promenad kan vara fantastiskt välgörande. Mm. Hör du, vad har hänt när du har haft en patient som liksom har vänt från att vilja till att inte vilja? Kan du mäta liksom det? Kan du se det? Att var det här som avgjorde? Eller är det en långtidsbehandling eller så? När du själv har patienter? Ja, det finns ju alltid. När jag har patienter så finns de ju ofta inom psykiatrin, men inte alltid. De kan finnas i vården. Väldigt många tar ju sitt liv utan att finnas i vården. Mm. Och det tycker jag är extra sorgligt att man inte har kommit till vårdens kännedom. Men de jag möter, där handlar det ju dels om att man har fått hjälp med behandling av till exempel sin depression. Men också att man har mött engagerad personal
personal som har hjälpt mig att hitta alternativ. Vad kan du göra istället? Vad kan du tänka på istället? Som den här kvinnan med fotografierna. Nu tänker hon också på liv. Hon tänker inte bara på död och hopplöshet, utan på möjligheter. Så att det händer inget sånt där avgörande. Det är väldigt sällan någon säger, nu tänker jag inte längre på självmord. Man får ha acceptans för att det kan finnas som en utväg. Det kan till och med vara trösterikt att tänka, blir det värre än så här, då behöver jag inte vara med någon mer. Det är ju handlingarna som är det farliga. Och det är där vi måste jobba för att tankarna inte övergår i handling. Och det märker ju vi genom att patienten då kommer på sina besök och fortsätter att kämpa. Tusen tack för den här dragningen. Du återkommer lite senare under dagen på scenen i ett samtal om psykisk ohälsa. Ulla-Karin Nyberg, mina vänner.